Arvid har precis landat på flygplatsen i Barry Avenue. Nu är det dags att ge sig ut i staden och leta efter sin fru. Okej, så det här är alltså Barry Avenue. Gud, det var verkligen så varmt som den där ordningsvakten sa. Okej, dags att utforska staden och leta efter min fru. Och den här flygplatsen är verkligen gigantisk. Hej kompis, välkommen till Barry Avenue! Är det första gången du är här? Va? Pratar du med mig? Ja precis, jag såg dig komma gående där, du ser helt förvirrad ut. Har du haft ett långt flyg, behöver du köpa en kaffe kanske? Nej, det hade jag faktiskt inte tänkt. Men tack så mycket för att du frågade, det var väldigt trevligt. Självklart kompis, jag gillar att hälsa nya folk välkomna hit till Barry Avenue. Jag hoppas du gillar det och vill komma tillbaka fler gånger. Ja, du ger ett väldigt trevligt första intryck i alla fall. Och det är väldigt varmt och skönt här. Men hör du, jag är lite bråttom, jag måste vidare nu. Men tack för att du hälsade. Ingen orsak kompis, lycka till nu med vad du än nu ska göra. Absolut, tack så mycket, vi ses. Gud, den där killen var verkligen trevlig. Vad kul det känns att vara här i Barry Avenue. Nej men hej och välkommen till Barry Avenues flygplats. Jag jobbar som säkerhetsvakt här. Du kommer behöva passera med ditt bagage här igenom. Ja, precis. Alltså jag kommer från Brookhaven så jag fick göra samma sak där. Är det bara att gå igenom spärren där borta? Ja, men perfekt. Då vet du hur man gör. Ja, men alldeles riktigt. Gå igenom spärren där till höger om mig. Om den lyser grönt så är allt helt okej. Ja, men vad bra. Ja, men det är samma sak som på Brookhaven. Okej, då kör jag. Gud, jag hoppas verkligen lyser grönt nu då. Oj, nu lyser den rött. Då får jag be dig komma tillbaka, tack. Va? Blev det nog fel? Vad är det då? Nej men gud, oroa dig inte. Jag måste be om ursäkt. Jag glömde be dig lämna väskan här på bandet. Det måste man göra. Okej, hoppas det funkar då. Nu blir jag lite nervös. Okej, så där, nu har jag lämnat väskan på bandet. Ska jag testa igen nu? Ja, gör det. Nu bör det inte vara något problem längre. Okej, hoppas det. Nu kör jag. Kom igen nu, snälla. Så där ja, nu gick det ju alldeles utmärkt. Och din väska var godkänt också. Så då får jag önska dig varmt välkommen till Barry Avenue. Åh, tack så mycket. Gud, jag blev lite nervös där ett tag. Men nu känns det bra igen. Ja, men tack för hjälpen då, vakten. Vi ses. Okej, nu måste jag hitta någon taxi. Jag behöver ta mig till något hotell nu. Där är en kille som ser ut att behöva en taxi. Jag går dit. Tjena, tjena. Önskas taxi? Ja, jag skulle behöva åka taxi till hotellet här i Barry Avenue. Självklart, det ordnar jag. Inga problem. Häng med här. Här står min bil. Åh, toppen. Tack, jag kommer. Det är bara att hoppa in här bredvid passagerarsätet. Ja, tack så mycket. Okej, då kör vi mot hotellet då. Absolut, inga problem. Är det din första gång i Barry Avenue? Ja, precis. Det är faktiskt första gången jag är utanför Brookhaven. Ah, du kommer från Brookhaven alltså. Mycket trevlig liten stad där. Ja, jag trivs bra där faktiskt. Men här Barry Avenue känns ju mycket större. Ja, det stämmer. Barry Avenue är en mycket större stad än Brookhaven. Den är pytteliten i jämförelse. Oj, då kanske det inte är så lätt att leta någon som är försvunnen här. Nej, letar du någon som är försvunnen kommer få problem. Här är ditt hotell i alla fall. Lycka till nu. Ja, tack så mycket. Men det känns lite hopplöst nu. Jag ska bara ta min väska. Jag hoppas verkligen att jag kan hitta min fru. Ska vi se, det sitter någon och jobbar där. Hej! Nej men hej och varmt välkommen till hotellet här på Barry Avenue. Har du bokat ett rum? Ja, det ska vara ett rum bokat. Jag heter Arvid, jag kommer från Brookhaven. Ah, Brookhaven, det är en sån gullig liten stad. En liten byhåla faktiskt. Ja, men ska vi se här. Ja, men här ser jag Arvid från Brookhaven. Ja, du har bokat ett rum här. Ja, det kanske är lite litet, men det är väldigt mysigt i Brookhaven i alla fall. Självklart Arvid, jättemysigt. Ska vi se här, så ska du få nyckeln av mig. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ingen orsak. Och så åker du upp dit till plan 2 då. Så har du ditt rum där. Jag hoppas du kommer trivas här på Barry Avenues hotell. Så, hej hej. Tack så mycket, hej hej. Ska vi se här, plan 2 sa han va. Det måste vara rummet som är här. Okej, jag går väl in och tittar då. Men wow, vad fint. Vilket lyxigt rum. Jag lägger väskan här. Wow, kolla här. Värsta tv-hörnan och allt. Och vad är det här, en balkong? Kolla vilken utsikt. Alltså, Barry Avenue är verkligen fint. Men som sagt, stort. Jag kollar vidare. Men gud, det här hotellrummet har ju flera rum. Här är ett fint sovrum och jättefin utsikt här också.
Finns det mera? Vad är det för rum här borta då? Ah, toalett. Det är jättemysigt. Och det här då? Oj, ett till sovrum. Med en toalett. Okej, det här kanske blir det rum jag använder, så jag har toaletten nära. Men lite onödigt, för jag är ju bara själv. Okej, och det sista rummet då? Ah, här är tvättstug och städgrejer. Ja, men det är ju bra ifall att jag blir här länge, om jag inte hittar min fru snabbt. Gud, vad fint allt var. Ja, nu ska jag sätta mig här och fundera lite på hur jag ska hitta min fru. Det kommer ju verkligen inte bli lätt i den här stora staden, men jag måste hålla hoppet uppe. Samtidigt på polisstationen i Brookhaven. Okej, ja, jag förstår, Larsa. Åh nej, jag pratade precis med Larsa på fängelset. Han berättade att Gretchen har rymt därifrån. Jag måste snabbt meddela Arvid som är i Barry Avenue och letar efter sin fru. Gud, den här staden är så himla stor. Det känns verkligen jättesvårt att hitta min fru nu. Vart ska jag börja någonstans? Oj, vänta, nu ringer det ju. Ja, det är Arvid. Ja, hej Arvid. Det är Nils här från Brookhavens polisstation. Nej, men hej Nils. Hur är det? Hur går det med allt? Ja, jag får nog säga att det går så där. Jag har precis fått information från Larsa på fängelset. Va? Har du fått information från Larsa från fängelset? Men vad har han sagt då? Vad är det som har hänt? Jo, tyvärr så är det riktigt dåliga nyheter. Det verkar som att Gretchen har flytt från fängelset. Va? Vad säger du? Har Gretchen flytt från fängelset? Men det här är riktigt dåliga nyheter. Ja, och vi misstänker ju tyvärr att hon är ute efter dig. Att hon vill förstöra för dig när du letar efter din fru. Ja, men det är väl klart hon vill. Hon är jättearg på mig och min familj. Ja, så det är viktigt att du är försiktig där nu, Arvid. Det är möjligt att hon känner någon som finns i Barry Avenue. Ja, jag får vara riktigt försiktig. Och dessutom känns det jättesvårt här att leta efter min fru. Det är en väldigt stor stad. Men jag ska börja snart. Jag har precis landat här på mitt hotellrum. Ja, jag vet. Jag har varit i Barry Avenue. Den är väldigt stor. Ja, men det känns i alla fall bra att barnen är hos Superstella. Där är de trygga i alla fall. De kommer hon inte åt. Nej, precis. Vi kan trösta oss med att Hans och Greta i alla fall är säkra. Men nu vet du i alla fall, Arvid. Stort lycka till nu på ditt letande. Hej så länge. Hej då Nils. Tack för att du ringde. Oj, nu blev det här precis ännu svårare. Nu är Gretchen fri från fängelset också. Hon kommer säkert göra någonting för att försöka förstöra för mig. Strax efteråt vid Brookhavens nyhetsstation. Hej och välkommen till Brookhavens nyheter. Idag inleder vi med en väldigt dålig nyhet. Det har återigen skett en rymning från Brookhavens fängelse. Och denna gång är det en av fängelsets värsta brottslingar. Det handlar om Gretchen som lurat två barn i Brookhaven ut i skogen för att överge dem. Polisen är informerad och söker efter brottslingen. Vi ber samtidigt er invånare i Brookhaven att hålla era ögon öppna. Nästa nyhet handlar om utlandsresor. Det är nämligen så att priset för flygbiljetter har gått ner så att det är nu billigare än någonsin att resa utomlands. Jag vet att flera i Brookhaven längtar efter den riktigt sköna värmen och det gör även jag. Så passa på nu om ni vill resa. Det här var allt för dagens nyheter. Tack för mig, Gary. Samtidigt i ett övergivet hus i Brookhaven. Det var inte så svårt att rimma och lura det där fängelset. Men det verkar som att den där Arvid redan har flugit iväg till Barry Avenue. Jag måste hitta något sätt att förstöra för honom. Han får inte komma hem med sin fru och ta med henne till Hans och Greta. Jag vill inte att de ska få det bra igen som en fin liten familj. Som tur är har jag vänner i Barry Avenue. Och de ska jag ringa nu så de ska hjälpa mig och stoppa den där Arvid. Jag hoppas verkligen de svarar nu. Va? Vem är det nu som ringer? Det här är ett nummer från Brookhaven. Vem kan det vara? Ja, det är Barry här. Nej men hejsan Barry. Det här är din gamla vän Gretchen som ringer från Brookhaven. Nej men hejsan Gretchen. Det var länge sedan. Är inte du upptagen och lurar den där familjen? Vad heter ungarna? Hans och Greta? Och den där Arvid? Jo, jag var det Barry. Men tyvärr har det gått fel. Jag blev stoppad av någon himla Superstella. Och de tog mig till Brookhavens högsäkerhetsfängelse. Men nu har jag lyckats rymma. Ja, jag har hört talas om den där Superstella. Jag har hört att de förstör mycket för er skurkar i Brookhaven. Tur att hon inte är här på Barry Avenue. Ja, hon förstör hela tiden. Och så har vi den där polisen Nils också som förstör minst lika mycket. Men ja, anledningen till att jag ringer dig är att Arvid har åkt till Barry Avenue för att leta efter sin fru som jag lurade bort förut. Ah, är den där Arvid här på Barry Avenue? Ja, det stämmer. Och det är väldigt viktigt för mig att han inte lyckas ta sig tillbaka till Brookhaven med sin fru. De får inte bli en lycklig familj igen.
Jag förstår, Gretchen. Jag hjälper dig självklart. Du är en gammal vän till mig. Vad ska jag göra? Du måste hitta Arvid och lura honom på något vis. Så att han inte hittar henne. Okej, jag förstår. Men var kan han vara någonstans då? Jag tänker att han borde vara på något hotell där, i Barry Avenue. Du kan väl leta på de olika hotellen som finns? Du kan lita på mig, Gretchen. Jag klär ut mig till en snäll kille och så försöker jag lura honom. Utmärkt, Barry. Du är verkligen en riktigt bra vän.